Hejsan allihopa och välkomna tillbaka till Floating Code. För er som inte har träffat mig ännu så heter jag Angelica och det är jag som brukar gå igenom kodning och digitalt skapande här på kanalen. Och nu är det så här, jag hade faktiskt spelat in hela processen, det här är ju part 2 utav How to Grow Your Garden. Och helt plötsligt under den här processen, när jag skulle börja redigera allt material så paff, då funkade ingenting. Men vet ni vad, det är sånt här som händer och när man jobbar med teknik och kodning så får man räkna ibland att saker kan faktiskt gå fel och att det är helt okej. Så i den här videon så kommer det vara ett lite annorlunda upplägg. Så jag kommer visa, inte kanske varje steg för steg hur jag gjorde, men däremot så kommer jag gå igenom all kodning bit för bit och jag kommer förklara hur jag tänkte när jag byggde ihop de här olika skriptarna och de här objekten. Och jag vill också vara helt ärlig med en sak. Det här har jag suttit med i 4 dagar och jag är inte någon utbildad programmerare utan jag lär mig medan jag gör. Så det här är ju en del utav min resa och nej, allt kanske inte funkar ännu perfekt. Men vet ni vad? Jag är ändå stolt över det jag lyckas få till. Det viktigaste är att man inte ger upp. Och ibland så kan det ju kännas som att ingenting funkar, vilket det gjorde i det här fallet för mig. Men då behöver man bara ta ett steg tillbaka, ta ett djupt andetag och att fortsätta. Och till er som kollar, har ni något knep när ni fastnar? Hur gör ni för att ni tar er vidare? Och när ni känner er frustrerade, vad gör ni då när något bara inte verkligen vill funka? Dela gärna med er i kommentarerna och jag vill jättegärna höra era tips och tricks så kanske det motiverar mig när jag fastnar nästa gång till att få energi att fortsätta. Men nu kör vi! Det första betyder ju local plant är lika med script.parent och här kan du tänka dig att det är plant som är vår morot och det är det här vi säger till datorn, den här moroten är den som hör till det här skriptet. Och så fortsätter vi med Local Service Storage, Game Get Service Service Storage. Så här säger vi till att vi vill använda en speciell låda som finns i spelet där saker kan sparas utan att det syns. Sen fortsätter vi vidare, Local Carrot Template och den här raden betyder då att vi letar i lådan efter en morotsmodell som redan finns sparad där. Så när vi hittar den säger vi då till datorn att den ska vänta tills den är redo. Fortsätter vi med Local Max Scale, Local Grow Speed Auto och Local Grow Speed Click. Här sätter vi igång några viktiga tal och det betyder ju hur stor moroten kan bli, alltså det är Max Scale. Hur snabbt den växer utav sig själv, det är Grow Speed Auto. Och hur mycket den växer när vi klickar på den, alltså Grow Speed Click. Sedan fortsätter vi vidare och de här raderna if not plant, primary part, then. Här kollar vi om moroten har en viktig del då som kallas för primary part. Det är det som är morotens hjärta kan man väl säga. Och om den saknas säger datorn till att något är fel i output och den slutar göra saker med moroten. Fortsätter vi vidare med Local Spawn C-frame och vi sparar morotens plats och hur den står och så att vi kan lägga tillbaka den på samma ställe senare. Local Scale Value är lika med Plant, Find First Child och så har vi hela det här stycket som fortsätter med Number Value och Scale. Så hela den här textraden, det betyder med att vi kollar om moroten redan har en storleksmätare och om den inte har det, då skapar vi en ny som börjar på väldigt, väldigt liten. Den börjar alltså som en liten prick, som en liten ärta på alltså 0.1. Därefter så fortsätter vi med Plant, Set Primary Part C-frame och då flyttar vi moroten till den platsen som vi tidigare sparade på och ändra storleken på moroten efter vår storleksmätare, alltså de kodraderna som vi skrev innan. Local Click Detector och det är precis som det låter, vi ska alltså lokalisera. Här letar vi efter en sak som känner av när vi klickar på moroten med muspekaren. Så om den saknas så skapar vi en ny som kan känna av de här klicken och sätter på moroten, alltså morotens viktigaste del.
Och så fortsätter vi med local function grow amount. Och det här då stycken betyder, det här är en liten maskin kan man tänka sig, som gör att moroten blir större. Och den kollar om moroten inte redan är maxstor. Och om den inte är den så växer den lite till och lite till. Men den växer aldrig över maxstorleken, så jag kan alltså sätta den på max 10, 1.5 eller den önskade storleken som jag vill ha. Men den går aldrig över maxstorleken på det då. Och här har vi då task.spawn function, och de här kodraderna betyder då att den här delen, den gör ju så att moroten växer lite av sig själv hela tiden. Så det är varannan halv sekund som den växer tills den är fullvuxen och har nått sin maxstorlek. Clickdetector.mouseclick::connect function player. Och här är det när någon klickar på moroten så kollar vi om den är faktiskt fullvuxen. Och om den inte är det så växer den lite snabbt när vi klickar på den. Så vi kan liksom öka dess storlek och få den att växa lite snabbare. Sen så fortsätter vi vidare med nya kodraden som är faktiskt att kunna skörda moroten också. För vi ska ju kunna plocka upp den och sen ska vi kunna sälja den till vår robot. Och sen ska vi kunna få pengar tillbaka. Så det här betyder att om moroten är fullvuxen och någon klickar på den, då räknar vi att den spelaren har skördat den här moroten och vi lägger till 1 till spelarens poäng för skördade morötter. Så då hamnar den alltså under harvest carrots. Med att plant destroy, och det betyder att moroten det tas ju bort från spelet eftersom att den har blivit skördad, så då behöver inte vi den helt enkelt. Men sen ska det också finnas task delay 5 function, och det här betyder då efter 5 sekunder så skapas en ny morot på samma plats där den gamla fanns, och så kan man fortsätta att skörda den igen när den har nått sin maxstorlek. Så det här är robotens kodning, och vi börjar med local click detector, och här letar vi då efter en sak som känner om någon klickar på grejen, alltså kassan eller butiken eller roboten, och om det inte finns någon sådan klickkänslig grej så skapar vi en ny och sätter den på det här objektet. Detector på .mouseclick, och nu säger vi att när någon klickar med muspekaren på det här så ska den göra något, så datorn kommer ihåg vem som klickade, och det är alltså du som spelare som klickar. Google Stats, och här letar vi efter spelarens stats, alltså spelarens poäng och pengar. Om vi inte hittar det slutar vi göra något mer, för att vi behöver ju dem i det här spelet. Här är 3 kodraderna med local harvest, local money och local sold. Man kan även skriva det här på svenska, men jag har skrivit det på engelska då jag också har engelsk följare här. Så vi letar alltså de 3 viktiga sakerna i spelets stats. Vi letar dels efter hur många morötter spelarna skördat, alltså det är harvest eller harvested. Hur många pengar spelaren har, och det ger money eller pengar, och hur många morötter spelaren faktiskt har sålt. Och där kan man skriva sold carrots eller sålt helt enkelt. If harvested and harvested.value. Här kollar vi då egentligen 2 saker. Att spelaren har några morötter som är alltså mer än 0, och att spelaren har pengar och antalet sålda morötter registrerade. Så om allt stämmer så fortsätter vi med local total är lika med harvested.value 20. Så här räknar vi ut hur mycket pengar spelaren får genom att multiplicera antal morötter med 20 kronor per morot. Money.value plus är lika med total. Så här är spelarens pengar som ökar med det beloppet, alltså totala beloppet. Antalet sålda morötter på spelarens sålt räknare. Och sen fortsätter vi med print sålde harvested.value morötter för total KR. Så datorn skriver ut ett meddelande i bakgrunden som säger hur många morötter som såldes och hur mycket pengar som spelaren faktiskt fick för de sålda morötterna. Inga morötter att sälja. Så om inte spelaren hade några morötter att sälja så skriver datorn ut inga morötter att sälja.
nästa är att vi måste lägga till ett skript i server script service. Och här är det då för att vi ska kunna connecta de här olika harvested carrots, vi ska connecta money och vi ska connecta morötter som vi har dragit upp. Så då måste vi alltså gå in i Explorer och så letar vi fram server script service och sen så öppnar vi skriptet där och vi ska fortsätta med den första kodraden. Så game.players.playeradded::connect function player. Det här betyder då när någon ny spelare går in i spelet, gör det här, säger vi till datorn. 3 andra kodraderna, local stats, stats name och stats parent. Här skapar vi då en liten låda som heter leader stats där vi sparar spelarens poäng och pengar. Så den lådan lägger vi in i själva spelaren kan man väl säga. Local harvested, local sold och local money. Och ni kan ju som sagt döpa om de här, det är som sagt på engelska, men vi skapar ju alltså 3 saker, alltså 3 variabler för spelaren att hålla koll på. Så det första är ju hur många morötter de har skördat, alltså harvested carrots, och hur många morötter de har sålt, sold carrots, och hur mycket pengar det har, alltså money. Så alla börjar på 0 och läggs i lådan leader stats. Server storage. Här säger vi då att vi vill använda lådan som heter server storage där vi har sparat en morotsmodell. Så vi måste vänta tills moroten finns där innan vi fortsätter. Call positions vector 3.new 0,1,0 och så vidare. Det här bestämmer vi olika platser där morötterna ska dyka upp i spelet. Plats är en punkt med x, y, z-koordinater. Och den här kodraderna betyder alltså att vi gör så här för varje plats vi skrev upp. Vi kopierar morotsmodellen så att vi får en ny morot. Vi flyttar moroten till den platsen vi har bestämt. Och vi sätter moroten i spelet, alltså workspace, så alla kan faktiskt se den. Det där var en liten inblick hur långt jag har kommit hittills. Och allt kanske inte fungerar till 100%, men vet ni vad? Jag har lärt mig massor. Och det är ju det som faktiskt räknas. Och kom ihåg, du behöver ju inte kunna allt ifrån början. Det viktigaste är att du faktiskt fortsätter, precis som jag gjorde, att man fortsätter försöka. Och man testar sig fram och man vågar göra fel. Och det är ju så vi faktiskt lär oss. Om du tycker det här är kul att följa min resa här, så där jag lär programmering, där jag bygger grejer i Roblox och delar både det som går bra och det som kanske inte går så bra. Så glöm gärna inte att trycka på prenumerera och tumma upp den här videon. Här kommer en liten heads up. I mitt community har jag redan skrivit det här och så glöm inte att alltid hålla lite koll på mina inlägg som jag lägger ut här på YouTube då och då. Men det kommer komma färre shorts nu under sommaren och det är för att jag satsar lite mer på mina videos och gör dem lite längre och lite mer kodning och varierande kodning. Så jag vill tacka så jättemycket för att ni tittat. Vi ses i nästa video. Flyt lugnt!